femma. Lars, det snöar. Ja, jag vet, det är skit. Så Juta kommer väl ha formen bli full av snö. Vad sa du, formen kommer bli? Full av snö. Ja. Det vill man inte. Vill ha en torr och fin grund, inte en snöig. Ja, ingen tur på varandra så jag kan inte gå på den. Går du på den eller? Ja, det gör jag faktiskt. Här kommer den, tjohej! Bra. Good job! Thanks man, thanks! Får han turbon också precis när han kom fram när han kom ner här? Jävla flyttunge. Nej. Och så får den. Oh! Vilken rackarunge. Ah! Nej, så kommer han bakom mig. Jag hatar det. Jag kan inte göra någonting nu. Kör du? Ja. Oj, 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 oj. Nej! Den var förtjänad ett bättre öde, den där. Sitter inte. Är du med då? Ja. Jag slår en långt in i väggen bara. Ja, det blev inte riktigt så, men... Jävlar, jag fick ju dubbloppa skittidigt där för att komma fram. Jag har snurrat hela varvet när jag skjuter in honom. Hej. Den sitter. Bra. Nej, jag tror det var. Utmana mig till UD, gör det där. Bra. Den har jag, den har jag. Mm. Very good, very good. Ja, synd att du landar på bollen här. Men det blir bra nog. Nej, eller? Det blir inte. Nej. Jag fick ingen fart på den, tyvärr. Kör du hem så går jag. Ja, går du på bollen. Alltså, krascha in i handen här i volterna. Nej! Jag sitter och försöker på den. Sitter inte va? Nej. Inte den heller. Det vet jag, nu vet jag, vet jag. Oh, den. Oh! Nej! Jag slår en rakt på honom. Irriterande. Du fick turbo där. Ja, jag fick lite turbo där. Fick turbo från dig med. Åh, oh, Larsa, vilken räddning! Det var en Larsa-räddning. Det var en Larsa-Ariel. Jag hoppade upp alldeles för sent. Monk. Först bollen, sen gubben. Helt rätt. Ja, nej! Nej, hem med dig, eller är det något? Ui. Nu kommer den! Oj vad den kom, ser du det? Ja. Va?
Oh, skulle sagt att det var på väg där. Jag tar den. Nej, det är inte alls. Han var på den. Okej, jag tar målet. Nej. Vi har 8 skott på mål Per, vi borde göra mer mål. Ja. Aj. Här kommer den in i mål. Han också. Vilken bra smäll jag fick. Kommer han in i mål? Jag hade en tå på den. Nej. Oh, hög tur. Fan, kan den gå in framför vårat mål? Gör den inte. Nej, men framför vårat mål ens. Ja. Jag har den, jag har den! Ja, det kommer sådär äckligt nära som han... Oh, vilken styrning. Clear ball fick jag. Oh, ja, bra snabbel. Där klantar han sig. Oj, vad han klantar sig. Jupp, jupp. Gatt. Gatt boss. Ja, jag får ta och fixa lite lunch och disken och... Ja. Så vidare. Fast. G. GG.